Välkommen till dagens andakt här från Spånga kyrka. Texterna jag kommer läsa är från tredje söndagen i påsktiden. Och de finns att hitta på sida 1422 och 1423 i den svenska psalmboken. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jag läser söndagens saltarsalm från saltaren 23. Herren är min herde. Ingenting ska fattas mig. Han för mig i vall på gröna ängar. Han låter mig vila vid lugna vatten. Han ger mig ny kraft och leder mig på rätta vägar. Sitt namn till ära. Inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont. Ty du är med mig. Din käpp och din stav gör mig trygg. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. Din godhet och nåd ska följa mig varje dag i mitt liv, och Herrens hus ska vara mitt hem så länge jag lever. Jag läser tredje årgångens gammaltestamentliga text från Jeremia. Så säger Herren, Israels Gud. Jag ska själv samla dem som finns kvar av mina får från alla de länder dit jag fördrivit dem och föra dem tillbaka till deras betesmarker. Där ska de bli fruktsamma och föröka sig. Och jag ska ge dem nya herdar som ska valla dem så att de inte längre behöver vara ängsliga eller rädda. Och ingen av dem ska komma bort, säger Herren. Det ska komma en tid, säger Herren, då jag ska låta ett rättfärdigt skott växa ur Davids stam. Han ska vara konung och härska med vishet och skapa rätt och rättfärdighet i landet. Under hans tid ska Juda vara skyddat och Israel leva i trygghet. Detta är det namn han ska bära. Herren vår rättfärdighet. Därför ska det komma en tid, säger Herren, då man inte längre säger: så sant Herren lever, han som förde israeliterna ut ur Egypten. Utan: så sant Herren lever, han som förde Israels ättlingar ut ur nordlandet och hämtade hem dem från alla andra länder dit han fördrivit dem, för att låta dem bo i deras eget land. Vi ber. Gud, hjälp oss att leva med tillit och öppenhet, trots att vi kanske känner oss oroliga och rädda. Vi ber för dem som organiserar samhällets resurser i denna kris och för alla som arbetar inom vården. Vi ber för alla som lever utsatt, här hemma och ute i världen. Vi ber för alla som drabbas av sjukdom. Gud, hjälp oss att visa medkänsla, medmänsklighet och samarbeta för allas bästa. Gud, tack för att du är med oss i det ljusa men även i det svåra. Tack för att du har visat oss att även det som verkar omöjligt är möjligt för dig. Tack för att du alltid finns nära och delar våra liv. Amen. Vi ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat.
Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Nu sjunger vi tillsammans psalm 558. Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.